Svenska akademin har beslutat att inte dela ut Nobelpriset i litteratur i år utan istället dela ut två pris 2019. Mm. Maria Schottenius, är detta förvånande, chockartat eller bara precis som det borde vara? Det är väl klokt. Men igår när Svenska Akademin hade varit på sammanträde och kom ut glada, skrattande på gatan där, så tänkte man att de får nog lov. Eller hysteriska. Ja, eller kan det vara. Motiveringen som de själva säger att det är ett minskat förtroende för akademin i omvärlden. De betonar att de, jo då, vi har kraft att utse, men av hänsyn till eventuell pristagare så avstår vi. Och då kan man ju fråga sig om det är de själva som säger det. Att de inte tycker att de kan göra det, eller om det är Nobelstiftelsen som helt enkelt säger nej, ni får inte göra det i år. Ni får restaurera akademin, eller vi får restaurera den först, så får man komma ut med ett nytt förtroende. Eller är det kungen som har sagt eller det? Eller är det kungen? Jag tror inte alltså jag kan tänka mig att hovet på något sätt är inblandad. Riksmarskalken ska jag kunna tänka mig. Han är ju delegerad av kungen för att titta på det här. Så vad man skulle kunna tänka sig är att han får hoppa in i akademin, bli en del av den, bli den juridiska expert som det behövs, eller tillsätta en annan som blir liksom kungens man i akademin. Mm. Det skulle jag kunna tänka mig. Och så får man börja restaurera den. Vad är det de måste göra nu här för att kunna ge ut två priser med trovärdighet 2019? Ja, det är ju en trixig sak. För vad som händer nu, det är ju den grupp som sitter kvar i akademin, det är ju så att säga den som har segrat när andra har gått ut. Så att, är det nu så att Nobelstiftelsen har förtroende för det gänget? Blir det Horace Engdahl som blir informell ledare i det gänget? Ska de restaurera sin akademi, så att säga? Eller är det någon annan som kommer att ha synpunkter på vilka som väljer sin? Kungen måste ju säga ja. Så att han har ju på något sätt någon möjlighet och vem som kan diskutera med kungen och sådär. Så att jag tycker det är väldigt intressant att se. Kommer de nu sätta sig och bara välja in de personer de tycker är lämpliga och kanske vet att det här är den akademi som de vill ha, som håller med dem eller som är lojala och sådär, så att det inte blir några nya slitningar. Eller kommer det att bli en diskussion där de inte har hela makten att bestämma? Det blir kul att följa det här dramat. Om de ska få in någon med gott omdöme kanske. Vad tror du de här författarna som ligger på den ständiga listan över kommande Nobelpriset tänker? Så här, jag hoppas att jag lever 2019 också. Det hoppas de nog. Och sen, det är klart att det är roligare att få kanske priset 2019 än 2018. Ja. Även om man kanske inte tackar nej till dem. Dela strålkastarljuset tillsammans med någon då. Strålkastar, men pengarna. Ja, men att ha fått det 2018 hade ju varit värdelöst. Ja, mycket roligare sen. Säkert. Maria, tack. Tack.